kvitterat. Det är Jakob Linja som gör 1-1 och det är starkt gjort av Linja när han bryter sig fram till den där chansen. Bergfors hittar Eriksson och då kommer ledningsmålet. Henrik Eriksson gör 2-1. Och så är det Sallinen! Han hinner över, gör han det? Robin Jensen. Marcus Davidsson, men titta, han slinker igenom Davidsson för Eriksson som är tvåmålsskytt! Eftersom backen utmanar på det där viset på sin egen retur och gör också 4-1. Här är Postler. Strandberg i Postler och det är 5-1. Ström för Axelsson igen. Hultström, oj, nu är det 6-1. Inte gillar det de ser på isen, 6-1-ledningen för Djurgården. Här, Björk. Ja, men han lirkar in den där, Marcus Björk, och då kommer en reduceringspuck. Josefsson utanför sig väljer det alternativet. Jakob Josefsson släpper vidare för Lilja. Och så är det Brodin som gör 7:e målet för kvällen för Djurgården. Kanske inte över än, för här kommer Bergfors med Henrik Eriksson. Men han gör ju sitt 3:e mål! Ja, det är ju en hemmapremiär vi nog vill glömma. Det är en läroprocess det här över en hel säsong. Och om man tittar på hela matchen generellt så är Djurgården bättre än oss. Även om de leder där vid 2-1, 3-1. De är ju fruktansvärt snabba i spelvändningarna och vi var inte tillräckligt starka i backchecken och då blev vi straffade direkt där.